I den här uppgiften så har jag en rektangel med omkretsen 48 cm och jag ska ange ett uttryck för basen om höjden är x cm. Så jag låter det där vara A-uppgiften och sen ska jag lösa den där B-uppgiften. Och om höjden här är x så måste den där höjden också vara lika lång. Det är x. Och sedan så vet jag det att hela omkretsen är 48. Så då betyder det att om jag tar mig från det här hörnet till det där hörnet genom att antingen gå längs den sidan och längs den sidan eller den sidan och den sidan så kommer jag att gå runt halva figuren, det vill säga halva omkretsen. Och hälften av 48, det är 24. Så sträckan därifrån och dit är alltså 24 cm. Och om jag då vet att den här sidan är x lång så måste ju den här vara 24 som är hela sträckan minus den sträcka som är den där sidan. Så jag får alltså 24 här minus x. Så. Och då är jag klar. Sen i B-uppgiften så stod det att höjden skulle vara 10 minus x. Så där har jag 10 minus x. Och där har jag 10 minus x. Fortfarande så är omkretsen 48 cm. Så sträckan härifrån till dit är detsamma som 24 cm. Och då vet jag ju då att 24 cm, det är alltså den där sträckan och den där sträckan. Och då vi skriver halva omkretsen. Det betyder att den här sträckan, den måste vara 24 minus den där sträckan som är 10 minus x. Så, tar bort parentes, ändrar tecken eftersom att det är ett minustecken före parentesen. Så får jag 24 minus 10 plus x. 24 minus 10, det är 14 plus x. Sådär. Så den sträckan här är alltså då 14 plus x. Och då är jag klar med uppgiften.